hur man ska festa. Man tar en sån här Carlsberg. Frågar andra, hur vill du göra? Hur vill du göra? Hur vill du göra? Alla säger, jag vill fucka ur. Jag säger, jag vill fucka ur. Och hur gör man där då? Hur gör man där? Man dricker tills man spyr. Man spyr, man dricker mera. Varför man gör det? Man blir helt fucked up, man. Man kommer inte ihåg gårdagen. Man bara, kör alltså. Har du några sista ord eller? Really like with you, motherfucker. Sista ord. God jul, gott nytt år.